Då rullar startbilen, klart för startlopp 8, V5s femte och V3s första avdelning. Polfärskt lopp, vi har hästarna på väg mot startplatsen. Och de 12 ekipagen bakom startbilens vingar har nu 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet, galopperar, gör 2 Stardust Knight. Allra snabbast ut 4 Ladies Photo. Utifrån 8 Turbolator, där i andra 5 Tarpon Breeze, 3 Handsome Face. I rygg på ledaren där återfinner vi 1 Fly High Cap. Bit ner fjärde ytter för 7 Trim. Men det är 4 Ladies Photo som leder med 8 Turbolator på utsidan där bakom 1 Fly High Camp. 5 Tarpon Breeze som i sin tur följs av 3 Handsome Face. Upp till 500 meters passeringen där ledande 4 Ladies Photo har travat 500 meter på 1.09,3. Vi hittar som 3 på innern 6 Acro Elegance, 4 ytter 7 Trim, som 5 i andra spår 11 Ladies Man. Fjärde inner 9 Midsummer King har i sin rygg 10 Lugnets Diamant. Avslutar det hela som 6 i andra spår, det gör 12 Louis Villås. När vi nu har de här med mindre än 800 meter till mål, det är 4 Ladies Photo som leder med 8 Turbolator på utsidan. Då attackerar 5 Tarpon Breeze, 7 Trim. Upp till 1000 meters passeringen där ledande 4 Ladies Photo har travat 1000 meter på 1.12,3. 8 Turbolator pressar vidare. Där bakom har vi 1 Fly High Camp. Kvar i spåren 5 Tarpon Breeze, 7 Trim. Vi har de här i mitten av slutsvängen. Fortsatt sida vid sida, 4 Ladies Photo, 8 Turbolator. Utan fritt spelrum 1 Fly High Camp. Där i spåren 5 Tarpon Breeze, 7 Trim. En bit ner i vida spår även 12 Louis Villås invändigt här vid upploppets början. 4 Ladies Photo, 8 Turbolator på utsidan utan lucka, 1 Fly High Camp, 4 Ladies Photo, 8 Turbolator, 12 Louis Villås långt ut i banan. Det ordnar till sista biten, 12 Louis Villås.